Jag ska nu berätta tre sanna historier. Nummer 3. Jag var på väg hem från jobbet vid 2 på natten. Jag är en sjuksköterska som bor i en liten stad. Vägarna var helt övergivna och det var en kall natt. Jag bor inte långt ifrån jobbet, kanske en halv mil eller så. Jag körde ner för en gata och det var en sväng ifrån mitt hus när jag såg en man som låg på mage i mitten av vägen. Kom ihåg att jag är en sjuksköterska. Min första tanke var, gött, nu måste jag hjälpa honom. Jag hade just avslutat ett långt arbetspass och var helt utmattad. Jag körde långsamt emot mannen och insåg vilken dum idé det var. Jag är en kvinna som väger 45 kilo och hade ingenting att försvara mig med. Jag tänkte att det bästa sättet att hjälpa mannen måste vara att ringa 112 när jag hade kört ner till slutet av kvarteret. När jag stannade till vid ett rödljus så informerade jag sjukhuset att det låg en man på gatan som kanske behövde hjälp. Plötsligt hörde jag ett högt knackande på bilfönstret. Jag skrek till och kollade dit. En man stod där och bankade på förarfönstret och ryckte i handtaget. Som tur hade jag låst dörrarna. Jag kollade i backspegeln och såg att mannen som låg på vägen var borta. Jag var fortfarande i samtal med 112 och skrek åt dem att skynda sig. Jag gasade förbi rödljuset och mannen i telefonen bad mig att fortsätta köra och inte köra hem. Efter några minuter så lugnade jag ner mig och mannen i telefonen sa att jag skulle vända tillbaka. Jag körde tillbaka till den gatan jag bodde på och satt inlåst i min bil. Jag kunde inte se mannen någonstans, så vi avslutade samtalet med att han sa att han skulle skicka dit en polisbil så fort som möjligt för att patrullera området. Jag packade ihop mina saker och skannade området en sista gång innan jag begav mig in i mitt hem. Då såg jag honom komma gåendes med 2 andra män. Jag duckade till bakom en buske och såg dem försvinna in i fjärran innan jag sprang in i huset. Jag vet inte vad han hade i åtanke med attacken, men det ger mig rysningar att veta att han inte var ensam. Kom ihåg att alltid låsa era bildörrar. Nummer 2. Jag är 22 år gammal och denna incidenten hände för 1,5 år sedan. Jag hade precis fått min första lägenhet och var i full färd med att flytta in. Dörren som ledde in i min lägenhet var en sådan som låser sig själv automatiskt när den stängs. Jag hade gått ut från lägenheten för att hämta posten i postboxen vid entrén samtidigt som jag pratade i telefon med min pojkvän. När jag hade kommit tillbaka in i lägenheten satte jag mig på sängen för att öppna min post, fortfarande i telefon med pojkvännen. Jag tappade telefonen på golvet och den landade under sängen. Så jag var tvungen att lägga mig ner på golvet för att kunna sträcka mig tillräckligt långt för att nå den. Då såg jag någon som fångade min blick. Det var någon under min säng. Mina ögon vidgades och jag kvävde lusten av att skrika. Personen under min säng låg stilla med ryggen emot mig och huvudet mot sitt bröst. Så jag kunde inte se hans ansikte och han kunde inte se mig. Jag försökte vara rationell trots att alla tankar som rusade genom mitt huvud. Jag plockade upp telefonen och sa, förlåt, jag tappade min telefon. Jag ska bara duscha, så jag ringer tillbaka sen. Badrummet låg i anslutning till sovrummet, så jag gick hastigt in och låste dörren så ljudlöst jag kunde. Jag vred på duschen och sedan hoppade ut genom fönstret. Lägenheten låg på första våningen och ringde polisen. Det sa åt mig att vänta i närheten. Jag skulle gå över till andra sidan gatan och försöka se om någon tog sig ut lägenhetskomplexet. Det var under sommaren och det var fortfarande ljust ute. Jag sprang över gatan och gömde mig bakom en skåpbil medan jag tittade mot det öppnade badrumsfönstret och portdörren. Sedan ringde jag upp min pojkvän och han kom över direkt. Precis efter honom kom polisen. Jag gav dem nycklarna och de gick in i lägenheten. Bara ögonblick senare kom 2 poliser utbärandes på en väldigt mager och trött man. Hans blick såg ut att vara en galen mans.
Han försökte inte komma undan. Polisen som stod bredvid tröstade mig medan andra poliserna fortsatte att söka igenom min lägenhet. Jag var helt förstörd, frostade och grät. De berättade för mig att mannen hade stått utanför badrumsdörren med en kökskniv. Han hade väntat på att jag skulle komma ut. Denne man hade på något sätt smugit sig in genom min dörr medan jag hämtade posten och gömt sig under min säng. Han visade sig vara hemlös och placerades i ett mentalsjukhus. Min pojkvän flyttade in hos mig dagen därpå. Jag ville bara dela min historia så att andra kanske vet vad det ska göra om en sådan situation inträffar. Polisen berättade för mig att det jag gjorde var verkligen fantastiskt och rationellt. Om jag hade skrikit hade jag kanske inte varit vid liv idag. Nummer 1. I mitten av 80-talet jobbade min mamma som städare i Australien. Hon städade hem i förorter och även ibland ute på landsbyggnader. Hon brukade lämna sitt visitkort för att utöka hennes verksamhet. En dag fick hon ett samtal från en kvinna. Det lät som om hon var runt 60. Hon frågade min mor om hon kunde tänka sig rengöra hennes gamla bondgård. Hon gav min mamma en hel del udda krav. Mamma brukar alltid träffa sina klienter innan de gjorde affärer, men i detta fallet ville inte damen träffas. Och hon sa att hon skulle lämna nycklarna under dörrmattan. Största anledningen till att min mamma gick med på detta var att damen var uppenbarligen rik och erbjöd sig att betala betydligt mycket mer än vad som var rimligt för arbetet. Min mamma åkte till huset en måndagsmorgon och hon berättade att redan när hon var på väg dit kände hon sig illa till mods av den krokiga vägen. Huset låg i mitten av en mycket stor tomt och hon hittade nycklarna under dörrmattan som avtalat, gick in i huset och började städa. Efter att hon hade städat ungefär en timme hörde hon att bakdörren slogs igen. Hon såg helt fryst i köket i säkert flera minuter. Och det kanske var ännu längre än så. Det såg ingen annan bil ute på uppfarten. Hon ville genast lämna byggnaden efter att hon hade hört dörren smällas igen. Men hon hade 2 rum kvar att rengöra. Båda var sovrum. Hon berättade att under tiden hon stod stilla i köket så hörde hon ingenting annat. Hon bestämde sig för att det inte var något speciellt med smällen. Något hade kanske fallit och orsakat ljudet som låter som en dörrsmäll. Hon gick upp för trapporna och klev in i sovrummet. Över sängen hängde svartvita foton. När hon kom närmare fotografierna såg hon att alla var foton av henne. Några av bilderna hade tagits vid hennes hem och andra var foton när hon besökte andra hus för att städa. Vissa bilder var tagna genom fönster och genom staket. Hon använde sig av husets telefon för att ringa polisen och omedelbart därefter körde hon ner för uppfarten. Damen blev anhållen och under utredningen så sa hon att någon hade brutit sig in i hennes hem och satt upp bilderna. Varje gång min mamma berättar den här historien får jag gåshud. Denna historien är helt sann. Än idag är min mamma övertygad om att den gamla damen hade tagit bilderna. Men varför? Till vilket syfte? Har ni några teorier? Där är ni 3 ruggiga, sanna berättelser. Jag ska alltid se till att kolla under sängen och hålla mina dörrar låsta och aldrig städa någon annans hem. Ha det så kusligt. Till nästa video.